Ne, ne mogu to. To ja. Hon är klar. Oh ja. Bravo, bravo, bravo. Jag sa att hon kommer. Albin åkte. Albin åkte. Var din pappa? Men de har packat i bussen. Det är klart. Nej, de kollar klart. Avstånd. Bravo, bravo, bravo. Bra, Julia! Bra, Julia! Närmare på slutet. Hålla vapen upp. Så ja, det var rätt, det var rätt. Du träffar. No pain. Bravo. Redo från början. Kom igen, du får en halva. Fem stötar. Bravo. Jobba, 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 det var jättebra. Men jag tror att snart alla bussar blir redo. Det är egentligen ingen pojke kvar, det är bara två pojkar kvar. Det är bara Vincent och William. Jag vill gärna duscha också. Du får gå och duscha. Nej, jag ska titta färdigt. Det är färdigt. Ja? Det är färdigt. En minut kvar. Ja, och sen är pittet en minut efter. Jag duschar inte på en. Tack. Bravo, rätt. Avsluta det kanske. Bravo, bravo, bravo! Jättebra! Tre fäktas. Då vi ska bara dela, det blir ganska jämnt och så här och... Om halvtimme blir klar. Bra, Julia! Jag kan vänta på de två pojkar. Och sen du kan sätta någon kanske, jag vet inte vem åker med mig. Carola eller någon vuxen kanske. Okej. Talamo, du har mycket tid. Ingen fara, en gång till samma sak. Sikta bättre i repos. Ja, en till. Julia, ingen fara. Jobba samma sak som tidigare, okej? Okay? Det spelar ingen roll, kom igen. Nu. Parod repos, okej? Okay? Stäck framåt, hon hinner inte. Stäck framåt. Framåt. Bravo!